Jag ska också testa viskar. Ja, det är spel. Ser du att du spelar in nu? Gör det. Ska testa den japanska visken är det. Ny typ av kork. Så. Nicka whisky. Väldigt svag doften. Den här. Ja, det är du. Väldigt bra den här. Så. Det är det. Ja, ska du dyka upp igen då? Så vi får se oss händer. Den var väldigt fruktig i smaken. Så. Mild och sen rätt mycket frukt. Fruktig smaken. Väldigt bra whisky det där. Första gången jag smakar på japansk whisky det där. Har inte fått i den där ölen än. Nej, snart så. Det var riktigt fin den här whiskyn. Men varför gick du inte upp här då? Ska testa Singleton nu från Skottland. Jävla engelsman. Tailfire. Den här är riktigt fin den här whiskyn. Jävla båtflykting och sånt där som är mitt i en öde.
båtflyktingar. Ja, det är man om man bor på en ö och flyttar till ett annat land. Då är man båtflykting. Det gör de här. Ja, de som bor där förfärden och ja, flyttar väl till England. Men det är ju bonus av båtflykting, man får komma till England. Och sen tar man bort det ifrån. Då är man båtflykting. Som oavländare, jävla båtflykting och för fan. Singleton, den har mer vaniljsmak i sig. Mm. En lite fruktig men mycket vaniljsmak i sig. Är det? Som doften godare också. Mm. Sju minuter redan. Ja, du ska titta på kameran. Jag har anslutit telefon till GoPro. Mm. Very, very nice. Föredrar faktiskt i Singleton. Bägge var extremt bra med att föredra den skottvisken. Mm. Ja, du föredrar de som är båtflyktingar. Det är ju i så fall det här landet Japan också. Jag vet, jävla båtflykten. Det är därför de ser av damer och där. Och Australien också. Ja. Mm. Alla kriminella som bodde i England skeppades över till Australien. Mm. Förr i tiden. Ja. Då stänger jag av inspelningen. Ja.